Varmt välkomna till Sacos lunchsamtal idag på den internationella kvinnodagen den 8 mars. Det är ett samtal som är helt digitalt och vi som deltar är med från olika platser. Vi ska prata om löneskillnader mellan kvinnor och män med utgångspunkt i Sacos nya rapport om livslöner. Och det ska vi göra tillsammans med arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Välkommen! Tack så mycket! Och Joakim Larsson som är ordförande i SKRs förhandlingsdelegation. Välkommen. Tackar. Och Göran Arius som är ordförande i Saco. Välkommen du med. Tack så mycket. Först bara en kort introduktion till frågan om livslöner och hur det skiljer sig mellan kvinnor och män. Saco publicerar livslönerapporter sedan 1960-talet. Och i de här beräkningarna så tar våra utredare hänsyn till inkomstbortfall under studietiden, arbetslöshet, pension, inkomstskatt och studiemedel. Och den senaste rapporten som vi nu presenterar visar bland annat att män med gymnasieutbildning kan få en bra lön medan kvinnor måste läsa en högskoleutbildning för att få en god löneutveckling. Och det är så att män som har läst natur- eller samhällsvetarprogrammet på gymnasiet har ungefär samma livslön som en kvinnlig akademiker. Men även med en akademisk examen så har kvinnor lägre livslön. Totalt skiljer det 3,7 miljoner kronor i genomsnitt. Och det här gäller även bland kvinnor och män som har läst samma utbildning. Där finns det också stora skillnader, till exempel bland civilingenjörer och datavetare. Och allra störst skillnad är bland ekonomer. Där det skiljer 4 miljoner kronor i livslön. Och hur det ser ut, vad det beror på och vad vi kan göra åt det, det är det vi ska prata om. För frågan är ju hur vi kan snabbare nå målet om en jämställd arbetsmarknad. Jag tänkte börja med dig, Göran. Varför är det viktigt att titta på livslön och inte bara månadslön? Det ger ju ett mycket mer korrekt svar på vilken inkomst och hur mycket det lönar sig att skaffa en utbildning. Om man jämför bara vid ett tillfälle, precis som den ena har en högre lön än den andra, då tar man ju inte hänsyn till att någon kanske har lagt 3, 4, 5 år av sitt liv på att plugga och då också upparbetat en ganska stor skuld. Så man börjar ju på ett stort minus på det sättet i och med att man har studiemedel de allra flesta. Och det är också viktigt att fundera över hur påverkar sådana saker som att man tar ett stort ansvar för familjen eller jobbar deltid och så vidare. Så att man får med alla de här faktorerna för att kunna göra en korrekt jämförelse över hur mycket lönar det sig att skaffa sig en utbildning. Mm. Vill ni lägga till något, Eva eller Joakim, när det gäller det här med livslön och titta på det? Eva, vad säger du? Jag vill bara tacka Saco för att ni lyfter den här viktiga frågan. Att man inte bara tittar på här och nu en månad utan ser över hela livet. Och jag menar att det också ger oss ett underlag för att kunna diskutera villkoren som sådana för kvinnor och män. Jag själv är väldigt intresserad av hur vi kan stänga det här arbetstidsgapet som vi ser. Alltså att kvinnor också jobbar betydligt färre timmar än vad män gör. Och det här uppkommer ju framförallt bland Saco och TESO-grupper när man har fått barn. Bland LO-kvinnor så är det ju redan innan man får barn så att man arbetar kortare tid med delade turer och så. Det här menar jag är ett stort problem för jämställdheten på arbetsmarknaden. Att både kvinnor och män måste kunna arbeta heltid och få livspusslet att funka. Och det har vi både ett ansvar för politiskt men också parterna är väldigt viktiga här att skapa förutsättningar för heltidsarbete för alla. Mm. Och Joakim, vad tänker du om som arbetar med offentlig sektor? Jo, men just det som har tagits upp här. Ja, det är jättebra att det här följs år från år också utav saker. Och därför att vi ser ju skillnaderna i att man under ett antal år kanske ligger jämnt i lönelägen och sedan händer någonting när man får barn. Och sen så blir det ett jätteglapp i alla möjliga strukturella former här. Så att det är otroligt viktigt att man följer detta och visar på problemen i att vi ännu inte har löst det här efter ganska många år utav diskussion. Mm. En aspekt är ju, om jag fortsätter med dig Joakim, är att vi brukar säga att utbildning ska löna sig. Men vad tänker du då om att till exempel män med gymnasieutbildning kan ha samma livslön som en kvinna som har läst på högskola eller universitet? Nej, och det
anar man ju också i livslönsdiskussionen med just att man ser glappet kommer någonstans när man får barn och att vi fortfarande inte har ett jämställt uttag inom föräldraförsäkringen och att VAB-frågan fortfarande är tydligt att kvinnor tar ett större ansvar vid sjukfrånvaro som skapar sjukfrånvaro. Så man är mindre tid på jobbet och då får man mindre löneutveckling. Och det är inte en önskvärd väg. Vi måste komma ur det här. Det som skiljer på grund av kön känns som att vi har pratat om lite för länge nu. Det borde vara hanterat. Men sen kan det finnas andra skäl till löneskillnader. Men det får inte vara så att det är de här skillnaderna på grund av kön. Mm. Och Eva, vad säger du om just det här att det skiljer mellan en gymnasieutbildad man och en kvinnlig akademiker kan ha samma livslön? Ja, nej, men jag delar väl väldigt mycket Joakims bild. Det är klart att det ser olika ut på olika delar av arbetsmarknaden, det får man konstatera. Och det är klart att det känns ju inte rättvist mellan könen att det är så att för att kunna få en bra livslön så måste du ta en högre utbildning som kvinna. Medan för männen finns det en större möjlighet att ändå kunna tjäna bra med pengar trots att man kanske då väljer att inte utbilda sig. Å andra sidan tycker jag, måste jag säga, att det är klart att det här blir också ett incitament för unga tjejer att studera. Och det behöver i sig inte vara fel, utan det är något väldigt positivt att vi ser att allt fler utbildningar inom den högre utbildningen som är så att säga, utbildningar som oftast leder till en hög lön domineras ju i många fall av kvinnor idag. Så att det behöver inte vara negativt i sig, just de här incitamenten, men det är klart att det finns en stor skillnad mellan kvinnor och män, de som inte väljer att utbilda sig, som ju inte känns schysst faktiskt. Mm. Och den här skillnaden på 3,7 miljoner kronor då, i genomsnitt. Göran, du har ju, ja, som sagt, så har vi släppt såna här rapporter tidigare. Och, vad tänker du att det kan innebära med flera miljoners skillnad i livslön? När vi tittar närmare på det här så kan vi konstatera att kvinnor i större omfattning arbetar i offentlig sektor, medan män i större omfattning arbetar i privat sektor. Och när vi tittar på de här sektorerna så kan vi då konstatera att i privat sektor så finns det mycket större möjlighet till att göra en lönekarriär. Det är inte en så sammanpressad bild eller så sammanpressad lönestruktur som den vi ser inom offentlig sektor. Och det skulle jag vilja säga är det som kanske allra mest påverkar livslönen. Nämligen att i de kvinnodominerade sektorerna inom offentlig sektor så är möjligheten att göra en bra lönekarriär väldigt liten. Även om man tar chefsjobb så hamnar man ofta i ett läge att man får en liten löneökning men inte alls på samma sätt som man kan få i det privata näringslivet. Och här tror jag att man i offentlig sektor måste fundera på hur man skulle kunna jobba för att få möjlighet till en bättre lönekarriär. Mm. Då kanske jag ska rikta den frågan till dig då. Jag tänkte vi skulle sammanfatta orsakerna lite grann strax. Men Joakim, vad tänker du om det Göran sa här nu? Jo, men det är helt korrekt. Alltså, det måste vara fler karriärsmöjligheter inom offentlig sektor och inom de kvinnodominerade yrken som finns där. Och det måste alla parter arbeta för. Dels så ska det finnas en spridning. Man ska kunna fortbilda sig. Omställning är jätteviktig. Och vi har bra avtal på plats idag. Och vi har bra avtal mellan parterna kring också karriärsutveckling. Men det är viktigt att vi fortsätter jobba med det. För att vi har inte kommit så långt som man skulle önska. Vad tänker du? Varför har vi inte kommit längre med i den offentliga sektorn då? Ja, alltså, återigen, jag tror att det är för att det samspelar här. Jag tycker alla rapporter och all forskning visar på att det samspelar med dels de frågor vi har lyft här nu med att kvinnor är mer hemma med de sjuka barnen. Kvinnor är mer de som tar ut föräldraförsäkringen. Allt detta gör samlat att det finns ett... man har inte tid att fortbilda sig heller alla gånger. Man behöver ha den här karriärsmöjligheten och tid på arbetet för att också få en löneutveckling som är önskvärd. Och jag tycker att vi borde ha kommit längre. Vi har en del på plats. Vi har bra avtal kring omställning och vi har en del karriärs
delar av avtalen, punkter som är bra och som vi kan titta vidare på och utveckla vidare. Men för oss handlar det väldigt mycket om heltidsnormen. Att också komma bort ifrån att man har en ofrivillig deltid i praktiken. Mm. Vill du lägga till något, Eva? Jag skulle vilja lägga till också perspektivet med arbetsvillkoren som sådana. Vi vet ju att bland många kvinnor så har vi en arbetssituation med väldigt höga krav i arbetet och med ganska låg grad av möjlighet till inflytande och kontroll över sin arbetssituation. Det är också särskiljande faktiskt mellan kvinnor och män. Och där menar jag att arbetsvillkoren måste också bli mycket bättre. Större inflytande, makt över till exempel arbetstiden. Det tror jag är väldigt centralt just för att man ska kunna också både arbeta heltid och få ihop sitt vardags- eller livspussel. Så arbetsvillkoren och också det som skapar ohälsa många gånger, stressen och pressen inte minst i offentlig sektor, är ju väldigt viktigt att parterna arbetar med, och vet att väldigt mycket gott arbete görs. Men vi ser fortsatt att mer behöver göras, och jag har nyligen presenterat en ny arbetsmiljöstrategi som ska gälla ett antal år framåt, och där lyfter vi bland annat det som rör jämställdhetsperspektivet. Jag vill se över hela arbetsmiljöregelverket utifrån ett jämställdhetsperspektiv. Och här handlar det mycket mer om att prioritera organisatorisk och social arbetsmiljö. Här handlar det om att också kunna införa sanktionsmöjligheter mot de arbetsgivare som inte vidtar åtgärder. Det är mycket tydligare till exempel inom byggsektorn när det finns fara för liv och hälsa än vad det är i den offentliga sektorn. Så att vi behöver också jobba mer med villkoren, med makten och inflytandet över sin vardag. Och precis som Joakim nämnde ju, fortbildning är ju en sån väldigt viktig sak, och det är klart att det hänger ju också ihop med både makten över sitt arbete men också möjligheten att kunna göra en lönekarriär. Så att lön hänger väldigt mycket ihop med villkoren i övrigt, och just arbetsmiljöperspektivet kommer jag att ägna mycket tid och kraft åt också fortsatt här framåt i regeringens arbete. Mm. Men om man tittar då på, det är ju ändå så att det är ganska så välkänt att det är sämre arbetsvillkor många gånger, i alla fall arbetsmiljö och stressigt, vården till exempel. Nu vet ju många hur det är, men så är det ju även annars. Och det är också ganska välkänt att det är lägre löner i offentlig sektor. Hur ska vi se på att kvinnor ändå väljer att söka sig till den sektorn? Alltså jag tror ju att, det gäller ju män också, att få människor att söka sig, att ungdomar söker sig till offentlig sektor idag kräver ju också karriärsmöjligheter. Det får inte vara så att man tror att man kan locka in människor i ett yrke som kommer stå sig resten av livet, utan man måste känna att kommer jag in här så är det första steget in i en karriär, och trivs jag så kommer jag kunna stanna inom offentlig sektor. Det är ju vårt största mål som arbetsgivare också idag inom offentlig sektor, är att se till att vi behåller den kompetens som vi får in, och vi behöver rekrytera betydligt fler till omsorgsyrken framöver, för att det kommer krävas på grund av den demografiska utvecklingen om inte annat. Mm. Men hur tänker du, hur ska arbetsvillkoren och arbetsmiljön förbättras i offentlig sektor? Det är ett ständigt och pågående arbete som vi diskuterar mellan parterna, men jag tror också vi har väldigt många arbetsgivare inom offentlig sektor idag som jobbar lokalt med de här frågorna. Det finns alltid mer att göra, men det finns också väldigt många goda exempel på hur man kan se till att rekrytera personal och hur man kan lyfta fram karriärsmöjligheter. Men så som SKR jobbar nu, så är det ju utifrån att stötta arbetsgivarna också i det här arbetet och se till att det blir enklare att rekrytera genom att kunna erbjuda olika typer av kompetensutveckling. Mm. Göran, vill du lägga till något när det gäller just kvinnodominerade yrken och offentlig sektor? Jag har ju förståelse för det. Många kommuner och regioner har ju en väldigt knapp budget, så att det kan ju finnas svårigheter. Men jag tror ändå att man måste försöka ta sig över den här pucken och våga premiera och faktiskt få en större spridning mellan. Ett annat problem som jag ser är ju att inom kanske framförallt kommuner och regioner, att chefer har väldigt många medarbetare som de ska både bedöma och genomföra utvecklings- och lönesamtal med. Och där skiljer det sig också ganska mycket mot privat sektor. Och klart att möjligheten att
leda, möjligheten att bedöma och möjligheten att genomföra bra lönesamtal minskar ju om man kan ha uppåt så många som kanske 40-45 personer som man ska bedöma. Jag tror inte det är rimligt, utan här borde man fundera över om det inte är bättre med kanske något fler chefer istället, så att man hade en rimlig chans att göra det här på ett bra sätt. Mm. Jag har ju nämligen märkt att väl genomförda lönesamtal är ett bra medel mot sneda lönefördelningar. Vi har ju varit, nu är vi ju inne på orsakerna där. Jag tänkte att vi skulle titta på de orsaker som vi pekar ut i den här rapporten. Och det är ju just det här med att man väljer olika utbildningar och därmed jobbar inom olika yrken och sektorer. Och sen är det att män oftare chefer. Det finns oförklarade löneskillnader och fördelningen av föräldraledighet och deltid. Och jag kan ju tillägga där, liksom förtydliga lite, att i den här rapporten så räknar man, har vi räknat upp deltid. Så att egentligen om det skulle vara en studie som dessutom tog hänsyn till all frånvaro från arbetslivet, så skulle det antagligen skilja mer. Det kan vara bra att känna till. Men nu har vi diskuterat lite kring offentlig sektor. Då, men vi ska titta på det här med att män oftare är chefer. Hur ska vi se på det, Eva, när det gäller det utfall det får när det gäller löneskillnader? Vad kan man göra? Men jag tror att det handlar väldigt mycket om att skapa goda förutsättningar för chefs- och ledarskapet. Och tittar man på just då offentlig sektor, man får gå tillbaka till det och det Göran Arius säger här, så vet ju vi att kvinnor som är chefer har betydligt sämre förutsättningar i sitt ledarskap. Man har fler underställda, man har sämre administrativt stöd och så vidare. Man har också lägre lön. Så det är klart att det handlar väldigt mycket om att uppvärdera chefs- och ledarskapet. Jag skulle vilja säga att det handlar ju inte bara om de cheferna som sådana. Det här handlar ju om att kunna säkra en kvalitet i verksamheten. Att du har chefer som har koll och som kan följa upp och som både kan ställa krav men också ge stöd till alla sina medarbetare. Det tror jag är jätteviktigt. Det är ju, skulle jag säga, framtidsjobb. Det är ju fantastiskt roligt och utvecklande att vara chef och ledare. Och det är klart att det behöver vi också synliggöra. Och jag tror just att för att skapa bättre förutsättningar för fler som vill kliva in i den rollen, så handlar det också om att förbättra just villkoren för samtliga chefer. Och se till att de som är kvinnor och chefer verkligen ser att det finns möjlighet att också kombinera med familj och barn. Och jag själv har ju en lång erfarenhet av att vara chef och ledare. Jag har alltid arbetat heltid, men det är ju därför att jag också haft goda förutsättningar. Jag vet att många kvinnliga chefer har alldeles för dåliga förutsättningar. Så att, återigen är det villkorsfrågan här som är viktig, och det arbete som parterna gör som ju Göran och Joakim beskriver här är ju helt centralt för att se till att få fler kvinnor också att kliva in i de tunga chefsrollerna. Mm. Joakim, vad säger du? Kan det finnas också situationer där man premierar männen i situationer där man ska rekrytera en chef? Kan det finnas sådana förklaringar också? Jag kanske inte ska spekulera för mycket, men visst får man en känsla av att det i viss rekrytering kan ha att göra med också att man går efter hur man känner varann, och ja, återigen, har man mindre tid på sin arbetsplats så har man ju också säkerligen mindre möjligheter att få förtroendet att vara chef. Det är otroligt viktigt att återigen 2021 så ska det ju inte vara en skillnad i vem man väljer i detta läge på grund av kön. Det känns ju som att det tillhör 1900-talets mitt någonstans. Mm. Oförklarade löneskillnader, Göran, vill du säga något om det? Ja, det är ju det som blir kvar liksom, när man har försökt lyfta alla de saker som man faktiskt känner till som påverkar det här. Och då har vi ändå kvar en liksom, skillnad i lön som vi inte kan se beror på något av det här som vi har varit inne och talat om. Och då undrar man ju naturligtvis, vad är det beror på? Och Joakim, du var ju inne lite på det, och Eva också här, att det kanske finns någonting i våra strukturer fortfarande som gör att man kanske premierar killar i högre utsträckning än tjejer när det kommer till befordran, när det kommer till att sätta lön. Ingångslön ser vi att män har betydligt högre ingångslön än vad kvinnor har.
Och det borde man ju verkligen fundera på när man ska rekrytera. Är det så att jag sätter faktiskt en lägre lön för att det är en tjej som kommer och söker ett jobb än om det vore en kille? Jag tror man måste liksom aktivt reflektera som anställande chef. Hur är det egentligen jag tänker här och hur är det jag agerar? Skulle jag ha gjort likadant om det vore en man som satt mitt emot mig när det nu kanske är en kvinna? Mm. För vi ser ju, och det är ju det som är så märkligt, att när vi tittar på studieresultaten, då har ju kvinnorna bättre studieresultat när de går ut ifrån högskolor och universitet. Men ändå har man en lägre och sämre löneutveckling. Vill du kommentera det, Eva? Jag tror personligen att det där handlar väldigt mycket om våra förväntningar på män och kvinnor. Och att vi styrs väldigt mycket av normer, och det är därför det är så viktigt att medvetandegöra detta. Och precis som Göran säger, vi har en situation där kvinnor går ut från universitet och högskolor med höga betyg men får lägre ingångslön. Det är klart att det inte är acceptabelt, så vi måste jobba med normerna verkligen. Den här, vi har varit inne på frånvaron från arbetslivet, det påverkar ju också. Men hur ska vi förändra detta, Joakim, vad säger du? Alltså jag menar föräldraledighet, vab och deltid. Ja, det är, inom offentlig sektor så måste vi vara noga med att lyfta upp den här frågan. Och hur viktigt det är att man delar på både föräldraledigheten men också förklara varför det är viktigt för en arbetsplats att man delar mer på detta. Och även andra delar, därför det här är ju strukturella skillnader som lever kvar och som vi behöver få ordning på. Till slutändan handlar det om den där livslönen vi började prata om. Taco har ett förslag om en tredelad föräldraförsäkring. Vad säger du om det? Jag tycker alla förslag är bra. Jag tycker väl att vi fortsätter att borra i lite, men till syvende och sist så tror jag att det har ju skett naturligtvis förändringar de här åren när vi får en mer jämställd hantering av föräldraförsäkringen. Det har skett en hel del, och det, jag tror arbetsplatser där också chefer har börjat faktiskt vara föräldralediga, och att man inte kortar ner sin föräldraledighet till minimaltid bara för att man är chef och sådana saker. Det behöver man som arbetsgivare också se till att underlätta. Alltså så att inte man på något sätt gör det konstigt att vara föräldraledig. Det är en del av arbetslivet idag att man också har en livsutveckling och att man får barn under den resan. Det ska inte vara någonting som hämmar varken män eller kvinnor. Och på något sätt känns det som att man är överens om det här idag, men vi har fortfarande en väldigt stor skillnad i uttagen. Den är det så, man får inte glömma vabben i detta, därför den är talande. Den tycker jag nästan talar ännu mer idag. Eva, det har ju funnits ett förslag tidigare, en utredning om en tredelad föräldraförsäkring, men det blev ingenting med det. Kan det finnas några sådana planer framåt här från regeringens sida? När det gäller föräldraförsäkringen så fanns det ju inte ett stöd i Sveriges riksdag för att gå vidare med de delarna. Däremot så går ju regeringen vidare med familjeveckan som kommer att kunna underlätta just småbarns familjer, vilket är väldigt viktigt tror jag. Men jag vill också understryka det som Joakim är inne på och säga att det också, apropå det här med att ta ansvar för att halva ungen är min, brukar jag säga framförallt till unga killar, kom ihåg att halva ungen är din. Att vi behöver också titta på det här med att kvinnor väljer att gå ner i deltid. Det är problematiskt med arbetstidsgapet. För det är klart att när kvinnan går ner på deltid efter man har fått barn, då innebär det också per automatik, verkar det vara, att man också tar det här större ansvaret för vabben till exempel, och att det hänger ihop också med föräldraförsäkringen. Så att vi behöver utmana detta, vi behöver förändra och förbättra arbetsvillkoren för kvinnorna och se till att man får större möjlighet att kunna kombinera familjeliv och arbetsliv. Mm. Vi har kort om tid kvar, så jag tänkte avrunda bara med en fråga. Jag börjar med dig då, Eva. Vad är det viktigaste för dig och regeringen att göra nu, för att vi ser här att skillnaderna består och är stora?
Ja, men dels så handlar det om att bidra till på olika sätt att skapa bättre arbetsmiljö och bättre villkor såväl för kvinnor och män i arbetslivet. Alltså makten över tiden är en sån sak jag har pratat om. Det är ett viktigt fokus. För mig är också en annan fråga som vi inte har berört ännu, men det är ju utrikesfödda kvinnor. Vi har en enorm potential bland utrikesfödda kvinnor som inte har samma sysselsättningsgrad som inrikesfödda. Och apropå att vi har också stora behov i bland annat välfärden, men många andra viktiga bristyrken också, så är ju mitt fokus som arbetsmarknadsminister också att se till att alla kan bidra i arbetslivet. Och jag menar ju att grunden för all jämställdhet, det kommer via arbete. Att man har ett arbete och en egen försörjning, det är själva grundförutsättningen för ett jämställt samhälle och ett jämställt arbetsliv. Mm. Joakim, vad tänker du? Vi har inte så mycket tid, men kort, viktigast. Ja, men viktigast kanske just nu, det är väl att hantera den pandemin som vi har. Det kräver enormt mycket arbete också från arbetsgivarna att försöka hantera det faktum att människor håller på och arbetar dygnet runt för att klara av den här pandemin. Men det får ju inte innebära att man slutar prata om kompetens- och karriärsfrågor. Det måste vi ta tag i framöver för att det är enda sättet att kunna rekrytera till offentlig sektor. Tack så mycket. Och Göran, vad säger du? Jag tror mycket, mycket klokt sagt, men jag skulle också vilja säga att hela tiden jobba med att försöka förändra normerna. Vilka normer gör att man väljer en viss utbildning? Vilka normer gör att man väljer att ta en anställning på ett visst ställe eller inom en viss sektor? Försöka bryta de här normerna. Vilka normer är det som gör att man ger en högre ingångslön till killar än till tjejer? Jag tror hela tiden utmana dig själv, utmana andra, se till att bryta normen. Stort tack allihopa för att ni ville delta i den här diskussionen. Och man kommer kunna ta del av samtalet i efterhand i våra sociala kanaler, får man hålla utkik. Och om man vill veta mer om den här rapporten så kan man gå in på saco.se där man också kan använda ett verktyg för att få fram olika utbildningsbakgrund. Stort tack Eva Nordmark, Joakim Larsson och Göran Arius.